You're coming to Noah. Shit. Alltså jag är så jävla död. För jag har fått byta till den stora skärmen där ute. Jag knockar två personer. Jag knockar, men han blir ju fucking resad just nu. Alltså han är låg. Han här är aslåg, så kan jag få ta honom? Ja. Tack så mycket. Jag har inget vapen. Alltså, jag har vapen fast jag har inga massa ammo. Kan du droppa ammo tror du? Jag behöver ammo. Det kommer folk. Bra. Vi tar deras grejer. Jag får SMG. Det var inget ammo i SMG. Jag snipar honom. Ja. Snipan är borta. Ja. Exakt 100 meter. Bara låt dem inte rusha. Oh, baby! Ah, var det någon här? Jag kommer. Nej, vi behöver ha finish. Kom igen. Nej! Vi hade så många kills. Alltså, jag fick hela skåden. Det är någon här. 29. Va? Jag vet inte vem jag har. Alvin, två är typ två, tre. Jag har inte. Ja, hej då. Det här kommer upp på IT. Vet. Let's go. Tid för wannabe? Frågetecken. Jag satt den där nere. Jag satt den med snipe. Aj. Nej, jag kör. Aj, men jag har inga material. Ja, jag hade material. Jag trodde inte jag hade några material. Nej, vi kör då. Nej! Bra, okej. Jag ser någon. Bandage! Jag kommer! Vilka jag droppar här?
Droppa tre till Victor. Ja, Victor får tre, jag får två. Victor, droppa till Victor. Nej, medkit. Två medkit. Bra, boy. Bra, Victor. Kom till mig. Jag sniper någon. Men Vicky, kan du droppa ammo? Snipa ner honom. Jag har inte fått en 29. Fick honom. Härligt bra! 30 kills! Då blev det så himla sad. Kolla här! Nej, jag ser dem. Bra, Vicky! Baby! Jag finishar honom. Oh my god! Det var inte det andra. Ser han andra? Oh my god! Nej, han var inte den stormen! Låt honom gå. Okej, låt honom gå. Men han går upp där på. Det är inte bra. Ni kan titta ner oss, då kanske någon av oss. Han är nere. Bra! Ja! Hey, Vicky kissa, vi har 15 plus 10! Vi fick 2 kill! Let's go! Alright guys, thanks for watching this video and I will see you in the next one. Goodbye.